Åland är uppdelat i flera kommuner. Varje kommun ansvarar för bland annat daghem, integration och byggnadsfrågor. Kommunen kan också frivilligt ansvara för bostäder och företag. För barn och unga har kommunen hand om daghem och grundskolan. Om ditt barn behöver gå på daghem eller i skola ska du ansöka om det hos kommunen. Lämna in ansökan i god tid. För äldre har kommunen hand om åldringshem. Där kan äldre bo och få hjälp. Kommunen ansvarar också för byggnadsfrågor, vatten, avlopp och sophantering. Allt det här betalas av den skatt som kommuninvånarna betalar till kommunen. Kommunen får bestämma mycket själv och styrs av kommunfullmäktige, eller stadsfullmäktige som det heter i Mariehamn. Fullmäktige fattar viktiga beslut om kommunen. Kommunens högsta tjänsteperson är kommundirektören. Vart fjärde år är det val till fullmäktige. I kommunen jobbar bland annat lärare, socialarbetare, sjukskötare, kockar, vaktmästare, bibliotekarier med flera. Som inflyttad i en kommun ska du få hjälp med integrationen genom en integrationsplan. I planen sätter du tillsammans med kommunen eller AMS upp mål som kan hjälpa dig, som till exempel SFI.